Jag skulle ha slagit honom. Vill du ha något? Mat. Sex. Kram. Fel. Det gjorde inget fel. Men alltså... Jag drog igång det. För all del, behöver du inte göra det till för min skull. Hoppa in och sätt och gör ditt jobb bara, kör. Okej. Behöver inte öppna några jävla dörrar för mig, sir. Jag har öppnat mina egna dörrar hela mitt jävla. Det var jävligt klart för mig.
ingen här. Men han var ju här. Jag vet att han var här. Det är ingen här nu. Du ville träffa oss igen? Ja.